Så, god afton. Nu ska jag försöka göra en bild här mellan sprängningarna på Södermalm. De bygger en T-banestation här. Det här originalet ska jag låta ut bland alla då betalande Substack-prenumeranter som jag ju faktiskt har fått utan att jag har ens startat någonting speciellt som... Ja, content för betalande helt enkelt. Så nu måste jag göra det, känner jag. Så att jag tänker mig att jag gör då en liten live-teckning. Eller i alla fall en originalteckning som jag låter ut bland alla betalande prenumeranter. Det är min plan. Och ja, det går väl helt enkelt igenom alla figurer som jag någonsin har gjort. Och ni får gärna komma med förslag på vilka jag ska rita. Men jag tänkte börja med den jobbigast av alla, nämligen apokalypsen. Så han blir först ut. Så att nu, eftersom det här inte är live, så har vi ingen chatt här. Men ställ 1000 frågor efter postningen så svarar jag där. Och så ska jag speeda upp filmen efter ett tag här. Men nu börjar jag teckna, helt enkelt. Vi ses i kommentarsfältet då. Just det, jag ska också visa ett litet trick hur man får ordning på en teckning. Så att jag kommer nu att skissa med tuschpenna på baksidan av originalet. Sen kommer jag vända på pappret och förbättra skissen. För den kommer att bli sned. Den blir alltid sned. Allt blir snett. Men det är därför jag gör som jag gör. Så att titta nu noga helt enkelt. Ljusbord. Och så gör vi så här. Bam. Så, ni ser att den är lite sned. Då kan vi justera det.
Bra.